Uppgift nummer 5. Två av ekvationerna A till E har reella lösningar. Vilka två? Vad krävs för att ha reella lösningar? Jo, när ni har x är lika med roten ur a, när a är större än 0, då har vi reella lösningar. Så vi ska titta på den här. A då, så har vi x upphöjt till 2. Om vi sätter i båda led med negativ 3, så har vi redan negativ 2 där. Tar vi roten ur av båda, så har vi x är lika med. Den här har inga reella lösningar. Så om vi kryssar den, så. Och den andra har vi PQ-formel kan ni använda. Så har vi b där. Då har vi x upphöjt till 2 och därmed 6x. Om vi sätter i båda led med 2 där, så har vi minus 5 är lika med 0. Det vet jag redan att det finns, men jag ska visa det här med PQ-formeln. Så har vi p som är 6, q som är negativ 5. Så har vi x är lika med negativ 6 dividerat med 2. Plus minus 6 skulle skriva här PQ-formeln då. X är lika med negativ p dividerat med 2. Plus minus roten ur p dividerat med 2. Parentes i kvadrat, så tar här med q. Det var det. Så plus minus roten ur p är 6 dividerat med 2. Upphöjt till 2. Subtraherar med negativ 5. Vi är intresserade bara den som är under kvadratruten tecken då. Den här tecken som jag säger nu. Vi är bara intresserade med den. Om det är positivt som jag har skrivit här, då har vi reella lösningar. Som vi ser nu, vi har 3 plus 8 egentligen. Eller 9 plus 8. Då är det okej. Den här är okej. Så skriver jag här nu b. C, det går inte därför att vi har negativ 9 redan. Då kryssar vi det. D. Ska vi kolla. Då har vi d där nu då. Så har vi x upphöjt till 2 minus 4x plus 9. Jag antar att det finns, den här är inte. Det är bara 2 ju. Och e är en av dem. Jag har redan sett att det är det. Men jag ska visa att det är inte det. Så om vi sätter här båda led med 2. Med 2 där. Med 2. Så har vi plus 7. Är lika med 0. Så har vi ju x är lika med negativ. Negativ p. Alltså det är 4. Negativ 4 menade jag. Dividerar med 2 plus minus roten ur p som är negativ 4 fortfarande. Dividerar med 2 i kvadrat. Subtraherar med 7. Den här hela den där är 4 bara. Minus 7 så ser ni att det blir negativ. Det är därför att det går inte som jag har sagt. E är det. Därför vi har ju den här. Det betyder att vi har x minus 2. Och x plus 2 är lika med 0 där. Är lika med 0. Så vet vi att vi har positiv 2 och negativ 2. Så har vi b och e.